Ville, vad har vi här? Är det roliga lådan? Nä, vad säger vi? Ska vi se vad som finns här inne? Oj, oj, oj. Ska vi se vad som finns, pojk? Ja, ja, ja. Varsågod. Ja, nu kan vi se vad som finns där. Ja, ja. Du ska äta godiset och inte de där. Nej, det här var för roligt. Här, loss, loss. Så, så. Ska vi se vad som är här i? Titta vad som är här i då. Titta, titta. Åh, vad är det för något där i? Ja, ja, ja. Leta godisarna. Ja, ja, ja. Hundgodisar. Men gud vad spännande, Ville. Ja. Nej, nej, inte, inte flaskorna. Så, så. De ska du låta vara. Men i och leta godis. Ja, finns det någon mer godis? Det finns godis här i. Kom då, Bobbe. Hopp i. Ja. Titta här. Ja, ska vi se vad som finns. Du tar, nej, inte flaskorna. Nej, det var inte meningen. Kanske inte riktigt funkar så bra. Ville, titta, här nere finns det godis. Här, där nere. Så, godis. Ja. Men det vart flaska igen. Kanske inte gick riktigt som pappa hade tänkt sig. Men du åt ju godis och du tyckte det var en rolig låda. Ja, bra pojk.